morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Nu är det, vad är det? Jo, det är tisdag, den 23 augusti. Och jag bara ligger här, eller jag sitter, jag vet inte riktigt vad jag gör. Jag chillar också, så att tisdag är så nice, jag har ju bara en lektion. Så jag ligger, sitter här och vet inte riktigt hur det ser ut. Mitt hår står ju åt alla håll och kan se ut som ett nigelkott, men jag har varit här om 100 år. Jag sitter här, jag ska alldeles strax gå ner och äta, ska fixa mig för en lektion, för efter det så ska jag moa. Spela in, komma hit och spela in en YouTube-video, vilket blir nice. Men jag känner att jag ska fixa mig innan, för eftersom att jag börjar om 2,5 timme så hinner jag där, jag ska bara äta, fixa håret, fixa mig. Dock så orkar, kolla vad ljus du har här vid fönstret. Ja, men jag orkar fan inte. Alltså igår var jag så klumpig, alltså jag orkar inte med mig själv. Jag har ju som sagt en sån här oiling primer från Smashbox, eftersom att jag är torr och den hjälper mig väl och den kostar nästan typ 400 spänn. Men igår råkade jag fejla, misslyckas och tala, så jag orkar inte med mig själv. Jag på morgonen tydligen glömde att stänga den, så jag tar upp den på morgonen, för att varje morgon och kväll. Det är därför jag typ skiner ibland, det är typ på morgonen ibland, kväll beroende på när jag får se det. Ja, då hade jag inte stängt klockan, så jag fick upp den. Men sen när den, jag drog så här lite så att den kom till kanten, när jag skulle ta upp den så fallde den ner. Och allting var gick i slow motion, och jag bara såg den flög ner. Och jag fick tag i den, men då spettade jag till den så att den flög iväg ännu längre. Och det bara flög olja överallt. Och det var olja. Alltså jag vet inte, alltså, jag vet inte om jag har fått upp all olja. Alltså det kan finnas olja där jag inte ens har sett att det finns olja. Men det lär vi märka sig idag. Annars kommer min mamma bara, frig det olja! Man bara okej. Okay. Nej, så det var jättehemskt. Eller så jag hade knappt använt 0,5 centimeter. Från att haft använt så här mycket till att det är så här mycket kvar. Ja, så jag kanske får nytta av 50 kronor om det är 400 spänn, så att yay! Nå, vilken gullig liten tant som gick där. Nej, men dagens lunch är inte vilka pannkakor som helst. Alltså, de kanske ser lite konstigt ut eftersom att mamma har gjort nyttiga, vad heter det, kesopannkakor. Så att de är gjorda på keso lite allt möjligt, så att lite nyttigare finkade, hon sa att det var nyttigt. Så jag bara, jag ser att de är nyttiga. Så det ska vi äta, vi ska dricka ett halvt glas juice, för att jag kände att ett helt glas, nej, det är för mycket kalorier. Men ett halvt glas kan det för allt få bli. Men jag tog ett stort glas för att jag har druckit 2 glas vatten. För att jag börjar alltid mina dagar, eller försöker alltid så bra det går, att dricka 2 glas vatten varje morgon. Jag vet inte varför, men jag läste på internet att det ska vara bra, så att jag börjar alltid mina dagar med 2 glas vatten i alla fall, så att. Och nu ska vi äta det här då. Och jag för mig det var gott, förutom förra gången gjorde hon typ kvarggrädde och det var jätteäckligt, men det här tror jag. Jag har för mig att det var gott i alla fall, så nu ska jag hugga in i alla fall. Så, då var man fixad och klar och man tog på sig parfym. Mitt hår har levt sitt inre lilla liv, så jag har gjort det bästa av situationen. Och det här, så det jag vet inte, alltså jag var med så mycket problem, så mycket kaos. Alltså typ min, alltså jag vet inte riktigt hur den här sidan ser ut, alltså den här sidan kan vi bara döda. Alltså jag tog, alltså jag skulle ta lite rås här, bara lalala. Men jag har varit så jävla fläckigt och det har aldrig blivit det hela mitt liv innan. Så jag bara, vad händer? Vad sker? Nej, så att vi fixat och klara oss för en lektion. Och anledningen till varför jag har fixat mig och donat sig bara för en lektion är att Moa slutar samtidigt som jag. Jag ska träffa Moa och vi ska spela in 2 videor, så att det blir nice och kul. Liksom gud, och gud, vänta, så här vitt kan jag inte vara. Jo, okej, okay, jag är ganska blek, jag får typ erkänna det, men jag ska i alla fall träffa Moa sen och vi ska spela in video som mys, och det blir mys. Mys, tror jag typ, typ 5 gånger nu, men mys! Ja, och this is how I look. Jag har lite armband, lite så här. Ser ganska okej ut, tycker jag i alla fall, så att nu ska vi ha lite natur med Peter och Babe och vi ska prata om människokroppen! Det var bara så kul för att jag skulle fixa mig, alltså allt ifrån att råsa vart fackade upp till att min ögonfrans satt inte riktigt helt fast på ena sidan. Och då skulle jag addera lite lim såhär. Addera lite, vad fan Fredrik, vem tror att du är? Ja men i alla fall. Ja men nej, tror jag fick det på ögonlocken. Nej, jag råkade trycka in det i ögat och jag bara kommer du bara, Fredrik, vad den gör? Börja inte gråta för att bli arg på dig. Men jag började i alla fall inte gråta, så att nu faller jag på väg till skolan. Vi ska ha en lektion, vilket är såhär onödigt, men jag kommer ha en lektion cirka i varje
tisdag om jag inte väljer att komma tidigare för typ plugga. Men det känns lite otroligt att jag kommer göra det. Men ja, jag vill med det, ska jag säga. Annars kommer jag ha så här tills jag tar studenten. Och efter veckan 10 så är också bara en lektion på fredagar. Men det är så här första lektionen som bara är kvar. Så liksom, man kommer fortfarande gå till skolan samma tid. Men sen kommer man vara hemma typ 9 sen. Vilket är nice. Nej, 9:30 blir det ish. Någonting sånt där. Men sen ska vi träffa Moa, vilket blir mys. Vi ska spela in hela 2 videos. En hon har valt och en jag har valt. Och sen får ni rösta sen vilken ni tycker blir bäst, tycker jag. Men såklart kommer det vara jag. Men så här ser lite av dagens outfit ut. Och så har jag den här allmänt bra saken som jag gick av kyrkan. För jag är ju allmänt bra. Nej. I don't speak skötska i alla fall. Nej, jag vet, det är lite hemskt egentligen. Men vad ska man göra? Jag vet inte. Moa bara spårar. Nej. Gratis gott nästan. Ja, men jag har i alla fall haft natur. Nu har jag hittat en Moa, hon som är lite kunskogsbarn. Han absolut inte hittat på det. Nej, fan alltså, jag sprang omkring. Frågar typ såhär 5 olika människor för att hitta den där jävla salen. Men ändå så hittade jag inte. Men sen så hörde jag din röst. Jag följde efter din röst. Ja, jag är inte direkt en tysta. Nej, så att, ja. Och så kom jag, hon bara, har du skåpsnummer? Jag bara, jag vet faktiskt inte. Frågar jag om din skåpsnummer? Ja, du skickar ju snap om det. Nej, jag frågar vart utanför vilken sal ditt skåp är. Så jag visste till vilken sal jag skulle gå. Jaha, då tog jag det som skåpsnummer. Jaja. I alla fall, skåpsnummer, det finns ju många skåp som helst på. Ja, men fall, nu på väg hem. Jag börjar dock bli hungrig, så jag kanske ska ta en banan eller så när vi kommer hem. Alltså, jag vet inte riktigt. Har du grönäpplen? Jag vet inte vad vi har. Vi har allt möjligt. Och typ ingenting. Det ska bli ifall det blir mysigt. Men det var jävligt kallt idag. Så. Och gud, det här var inte nice. Men vad gör du om 100 år? Ingenting. Exakt. Vi har precis spelat in en video. Det gick ju sämst. Ja, alltså Moa har varit lite sur för att hon... Jag tänker inte se vad som hände, men det får ni se när det händer och sker. Fuck you! Ska mörda dig. Jag ska åka hem till dig när du sover. Ska jag komma hit och sticka penna i ögat på dig. Jag bara, gör det. Nej, så att Moa har lite av en vinnarskalle. Men vad gör det om 100 år? Nu tänkte vi spela in video nummer 2. Och bara... Oh, vad blir det för något igen? Det var ju min, just det. Nej, så nu ska vi spela in video nummer 2 i alla fall. Bara njuta varandras sällskap. Gör det då. Alltså hör ni, jag blir lite rädd för den här lesbiska kvinnan. Lesbiska kvinnan. Läskiga. För den här lesbiska kvinnan. Men vad har du för att bli rädd för? Vad du blir rädd för då? Jag vet inte. Alltså. Nej, men i alla fall, det är vad som händer sker just nu. Jag har redan, träningsvärk i käkarna. Jag vet. Vi har bara spelat in en video. Vi ska bara spela in 2, så att du får aldrig snacks dra om du vill. Nej. Nej, det vill du inte. No, I'm gonna stay here all night. Eller inte. Nu ligger vi bara här. Vi har precis spelat in. Och Moa förstår inte en sak som är så självklart. Nej. Man kan sätta sin tunga i halsen. För jag råkade göra det för när jag skulle göra ett litet... Ja, men hur fan... Och då råkade tungan åka bakåt in i halsen. Och så var jag på väg att kväva mig själv. Alltså det är helt naturligt och normalt. Jag har aldrig satt min tunga i halsen. Nej, för du är inte normal. Du är från Söderköping. Du är inte normal. Du är från fucking Hageby. Ursäkta mig. Du bara, ska jag skicka orten på dig? Ska jag skicka Söderköping-orten på dig eller? Jag är inte rädd för dem. Mina... Nej, så vi bara ligger här njuter av livet. Vi har sett in 2 videos och sagt att vi har skrattat och spårat och bara kört loss. Och we look flawless. Walk up like du this. Kanske gjorde det, men alltså jag i dina YouTube-videos såg fram. Jag tycker att du är lite negativ här och du. Stumplumpan. Stumplumpan, jättegulligt. Vill du säga någonting? Hej babes. när man säger så här, säg någonting, då blir det ju så här, man bara hur pratar man? Typ ketchup. Vi lär och märker och se vad som händer. Jag tänkte dock, hon ska dock dra typ en halvtimme och då tänkte jag äta och njuta av livet, vet. Mat är livet. Så Moa har gått och det var lite gulligt, hon kunde knappt komma ut genom dörren. Man bara, så svåra dörrar har vi inte kommit in, men I help you. Men sen så åt jag mer såna här proteinpannkakor. Nej, inte proteinpannkakor, vad heter det? Kesopannkakor. Och det är fett gott, alltså det alla borde testa.
Jag hade inte riktigt receptet, men det är säkert bara att googla på kesopannkakor så kommer det säkert upp någonting. Förhoppningsvis. Och sen så kom mamma och bara, ska inte du på det här? Och jag bara, på vadå? Och så gav hon mig en lapp och bara, tydligen så jag missat att det var någonting med kyrkan idag, något sånt här, något möte, jag fattar inte riktigt vad. Och det började 18.00 och jag åt 18.00 och nu är klockan 18.16, jag kommer inte vara kyrkan 18.40 och det är 40 minuter sen, jag vet inte längre hur det på, så att nej mamma, jag ska inte dit, jag vet inte riktigt. Jag råkade missa, sånt är livet. Det är inte mitt fel att de bara skickar ut en papperslapp. De borde ha finns på något evenemang. I promise you. Då får man uppdateringar och påminnelser. Alltså att next time, ha en liten uppdatering. Så läser vi allting. Men vad är det om 100 om jag råkar missa ett möte eller två? Tycker jag var lite gulligt. Min mamma bara, alltså Fredrik, jag kan ju inte sånt här och smink och sånt där. Men jag måste fråga dig. Är inte du nöjd med hur dina ögonfransar ser ut? Alltså hon menar att jag har lösögonfransar. Jag bara, nej mamma, så mamma, man har bara fått det snyggt och så. Hon bara, okej, det är bra så att du inte är helt onöjd med hur de ser ut. Men sen ser det så kul, alltså jag har ju någon cat här till mitt gymnasiearbete. Och då ska jag intervjua människor som, alltså det är, alltså det ska vara 15-20 år. Alltså de andra vill inte jag bry mig om. Och så var det någon som hade svarat så här, sjukt dålig undersökning. Utesluter massor av större alternativ. Som att man bara är ungdom mellan 15-20 också. Detta bör din lärare se över. Lol. Ja men jag ska ju bara ta reda på ungdomar 15-20 år. Liksom. Ja. Så jag tycker det är lite kul om jag bara. Men sen så har ju jag en så här övrigt. Ja, jag har en övrigt punkt på allting. Hur ni skaffar. Hur. Varför. Om ni, ja så jag har övrigt på allting. Ja, förutom ålder, för att där vill jag bara ha 15, 16, 17, 18, 19, 20, för det är de som är relevant för mig. Men, ja, vi hörs imorgon, tack för idag, puss och kram.